Hi Arifupa, in the Kama vi at laga parlor paneer. That our aromatics in this matret with paneer is spinach sauce. Detta recept ekta frågas av mina bästa vänner Rosita och Maria. Så kolla att vi tar hur man kan laga palak paneer. För att göra palak paneer vi lägger över spenat. Paneer, jag hade lagat paneer några dagar för och hållit den i kylskåp. Du kan se min YouTube-kanal för att veta hur du kan laga palak paneer. Några indisk kryddor, lök, tomat, inget fara med flott chili. Så let's go in. Har jag tagit 2 tsk korianderpulver, 1 tsk garam masala pulver, 1 tsk cumin pulver, 1 tsk rodda chili pulver, 1 tsk dark mango pulver. Men du kan också använda citron juice. Det är 1 tsk gurk maya pulver och några cumin pulver. E and custard root. Tillsatta spinat. Jag tog 500 gram spinat. För 500 gram spinat, 1 cup 1. Ta unge par pire tisket oil, E and custard root. Nu oil on R1, tillsatta cumin flour. Tillsatta chili. Inge para with lock rosa. Blend well. Blend well for nobra secundar. Of til sata lock. No lock and cooked bra til sata tomat. Du kan se tomat är mjuk. Låt det svalna. Nu steka eller koka paneer. Jag vill steka det. Jag gillar att ha brun färg på paneer. Jag vill steka det bara 2 minuter. Du kan se brun färg på paneer. Ta det ut i en bowl. Nu blanda det väl med hjälp av blender. Tillsätta vatten. Och blanda det väl. Tillsätt oil i en kastare. Tillsätt alla indisk kryddor tillsammans. Lite vatten. Tillsätt salt. Salt efter smak. Nu tillsätta blandning. Låt det cook för 2-3 minuter. Tillsätta 1 stor spiskett mjölkgröta eller cream. Blanda. Nu tillsätta paneer. Nu tillsätta paneer. Stäng av varmaplattan och stäng det med hjälp av lid. Min palak paneer är klart nu. Du kan se det har väldigt fint grön färg och jag vill smaka nu.
They are wealthy delicious. Thor something thinma oglock my vita. Till then, hi sir, hi the Mrs. Nath.